Okidok, en kortis om statsskuld och bytesbalansen. Så det är helt skilda saker, eller hur? Så för det första, bytesbalansen är ett flöde. Statsskuld är en stock. Men dessutom är bytesbalansen har inget särskilt med staten att göra. Det har med hela landet att göra. Det är liksom nettoflödet av pengar ut från landet för att köpa tillgångar i utlandet. Medan statens budgetbalans eller statsskulden, ja, det är skilda saker. Så statens budgetbalans, det är mer av ett flöde om staten går back. Men det är staten och det finns i en sluten ekonomi. Ja, i vilka enheter brukar man mäta statsskulden? Det kan vi. Det är liksom den inhemska valutan. Men oftast i procent av BNP egentligen. Det säger ju mest att statsskulden, summan, en summa pengar, statsskulden är 50% av den summa pengar man omsätter i ekonomin varje år. Till exempel. Procent av BNP. Årligt BNP. Och som vi vet, om vi ska ändå titta igen lite på statsskulden. Det har vi gjort förut egentligen. Det här är repetition tycker jag. Men det är inte nivån på statsskulden, men vart den är på väg. Och så har vi det här lilla exemplet som vi ska jobba igenom. Och det är det sista på den här delen. Okej, modellekonomi 3. Så vi har en stat år 2007, BNP 100 mille och en statsskuld på 100 mille. Statens budget är i balans. Okej. Staten drar in 30 miljoner per år i skatt och spenderar dessa på offentlig konsumtion och ränta. Realräntan ligger på 2% och därmed är räntekostnaden 2 miljoner. Lånen löper ett år i taget. Okej, så vi ska rita det här. Oops. Okidok. Så. Vi har staten, hushållen och så. BNP 100 miljoner, statsskuld 100 miljoner, 30 miljoner i skatt. Så vi har 100, det är BNP. Och så 70 går dit. 30 går dit. Ska kolla vad som står igen. Staten spenderar de där 30 på offentlig konsumtion och ränta på statsskulden. Och statsskulden, okej, vad är statsskulden? Statsskulden är 100 miljoner och realräntan är 2%. Så räntekostnaden är 2 miljoner. Ja, realräntan. Jag har inte fått veta något om inflation. Det kanske inte är någon inflation just nu. Ja. Vi antar att det är ingen inflation. Så räntekostnaden är 2 miljoner. Så staten får in 30. Får betala 2 in hit. Resten går hit. Så det måste vara 28. Och vi får inte veta något om konsumtion och investering.
Så om vi ändå ska rita något så kan vi säga att ja, om vi hittar på något här så har vi 78, nej, 70, att de 70 går vidare här och så har vi 98 här och 2 här. Det är väl, nu hittar vi bara på för att ha något konkret att utgå ifrån. Så det är ett möjligt sätt det skulle kunna se ut i den här ekonomin. I alla fall om vi lägger ihop, om det här är också investering, om det här är på något sätt konsumtion och investering, så den andelen som egentligen går hit, för vi vet inte. Vi skulle kunna kalla det här för 70 minus S. Och så har vi S här och 2 plus S där och 98 minus S. Det kanske skulle vara bättre. Ja. Vi kollar det. Vi fokuserar på exemplet istället. Anta nu att ekonomin hamnar i en rejäl kris under 2008. BNP sjunker till 80 miljoner. Offentlig konsumtion ökar på grund av ökningar i socialbidrag till 32 miljoner, medan statens inkomst sjunker till 24. Så BNP sjunker med minus 20% och statens inkomst tappar också 20%, så det är logiskt. Medan offentlig konsumtion går upp för att man vill köpa mer saker till invånarna. Och räntekostnaden är fortfarande 2. Så man tappar 20% och sen G ökar till 32. Okej. Så i nästa period då har vi 24 här. Vi har 80 där. Vi har 2 där räntekostnader. Vad kan vi säga mer? Oj, nej. Nu blir det fel. Är det där som ska vara 24? Och det här blir resten, 56. Där. Och statens utgifter får vi veta är 32. Vi slutar hitta på de här grejerna som vi inte riktigt vet. Vi fokuserar på staten. Det var nog så det var tänkt. Så nu fick staten in 24 men den spenderar 34. Så den går minus 10. Det är, vad heter det, statens budgetbalans är minus 10. Nu ska vi kolla på frågan. Staten går back med 10 miljoner och statsskulden ökar till 110 miljoner. Ja. So far so good. Vi verkar vara på rätt spår. Staten går back med 10. Statsskulden ökar till 110. Nu ska vi se. Krisen fortsätter. BNP 2009 väntas också ligga på 80 miljoner. Och medan statens inkomst är kvar på 24 och offentlig konsumtion 32. Vad händer sen? Okej. Så. I nästa period. Då går staten back med ännu mer.
För nu är det 24 in, 32 ut och lite drygt 2 ut här. Okej, så staten går back ännu mer. Statsskulden kommer att öka ännu mer till mer än 120. Okej, och det är inget tecken på att det här tar slut. Så kommer marknaderna att vilja... Ja, just det. Sorry. För här, det fattas ju pilar här förstås. För staten spenderar 32 och får in bara 24. Och dessutom spenderar den 2 här. Så den måste ju låna massor. Så här. Det är de där 10. Det är det flödet motsvarar ökningen i statsskulden. Okej, staten fick låna ytterligare 10 miljoner. Nästa period kommer staten behöva låna ännu mer. Och vad kommer bankerna att säga? Bankerna kommer att säga, okej då kanske, men då vill vi ha högre ränta. För vi är osäkra på om vi får de här pengarna tillbaka. Och hur mycket de kommer att vara värda. Om vi någon gång får dem, hur mycket kommer de att vara värda? Vi kräver högre ränta. Och då ökar ju statsskulden ännu snabbare. Och så snart är det här inte hållbart. Okej. Okay. Så hur hamnar man i ett sånt här läge? Det hänger ihop i hög grad med valutasystemet som landet använder. Och därför tar vi tag i dessa frågor nedan. När vi diskuterar de två viktigaste valutasystemen. En gemensam valuta samt olika valutor kombinerat med fritt rörliga växelkurser. Okej, okay, så vi kommer att se hur man kan hamna i sådana här situationer. Men lite senare helt enkelt. Och det var nog slutet på de inledande videorna.